Jag går fort. Upp en reservgård i tingsrätten sakta. Jävlar. Det är skön. Håll i båda knapparna. Vet vad man gör. Fan. Så nu. Det är morgon. Öppna den. Varför det? Där kan du se honom i sin samma. Stäng. Hör, hör. Ja. Sorry. Thank you. What floor? Ground floor, please. Jag vet inte om jag har en kvar. Det stod underbara läxanknappar på relaxande förut. Var det? Ja. Det var bra. Det var bra. Det var också. Jag har också fått en sån.